Thank you very much. Thank you for inviting me also. Uh, Year was 1975, and I was a young doctor, 27-year-old. I went to Zambia from India as a surgeon to work as at a district hospital. I was very inexperienced, because I had only worked in a teaching hospital. I didn't know anything about public health, management, hospitals, how economy works, and so on. But I was posted as a district medical officer at a district in northern Zambia, which was one of the areas where Swedish Sida was very active. Because I'll tell you that I met my wife, who is Swedish, in that hospital also. As a surgeon, I thought I'm going to do something good to the society there because I can operate. Even the people who thought that a doctor who can do surgery was a full doctor. A doctor who cannot do surgery is a half doctor. So I thought I was a full doctor. But being a district medical officer, I was given in charge, and because I was the only doctor there, I had to deal with psychiatry, to abduct, what you call the other things, people after death also. So it was everything there. And one of the things which made my life change, that was the children's ward in Luvingu Hospital in Zambia. It was a ward with 30 people, 30 beds, but I found that ward was full. It was more than 100 children there, and with 100 children, there were 100 mothers also. So it were 200 people in a little ward. And what was the problem? The problem was these children had complications of measles, different complications. Some are very serious complications, for example, the respiratory complications, and every day children died. And they died especially in the night. And I lived very close to where the hospital was, about 200 meters. And when children died, the mothers cried. Our mother cried, and then the other mothers also cried. And I was living so close that it waked me up every night. And after a few weeks, I realized that this is something going to happen, so I couldn't sleep, because I knew that somebody will die in the night, and I will wake up, of course, and I'll know the next morning I'll go, and I'll see that this and that children has died. So it was psychologically, it was devastating for me. But then, it was 1976, and pre-Alma Ata, my district was chosen as a district for immunization. 6 immunization, which included measles also, BCG, DPT, and polio. And in that district, there was a car, and because there was no car before I came there, so there was a petrol pump which was full of petrol. 3 years there was no car, so the petrol was full. So we had petrol and we had a car. And we went out, we informed the chiefs and so on, and that this and this day we are going to come and we are going to immunize, and we immunized more than 90% of the children in that district. And to my surprise, that after 3 months, the children's ward was
empty. There was nothing. No children's, except few, of course, with malaria and complications and so on. But measles disappeared. And that had the greatest effect on me personally because I could sleep. But the other effect was that I changed my profession. I was a surgeon. I went to study public health. And that's how I think my whole life, from being a clinical doctor to become a public health interventionist, changed. So what I would say that, development aid, I have experienced from Zambia as a receiver. There were lots of experts coming and telling us what we should do and we shouldn't do. I have also experienced as an expert from Sida going to the same countries like Zambia also. So I have the experience of both receiver and donor. But I would say that, public health interventions, whether they are in the form of drugs, diagnosis, policies, has the greatest effect on the people in poor countries. And to do what then? So how should you do this? Developing vaccine or medicines, it is not one day's idea. It takes time, and it requires more advanced research also. So research support for the poor's disease, I think, is one of the best things which can be done by development aid. So my experience in all these years, in which I'm still doing it, is that research is an important area of collaboration. There are many other things also research can do it. That is that research is least corrupt. So if you support research, you would not have these stories which you have heard now from Zambia and other countries, about how development aid has been misused or not used or corruptly used. Research is a good way of supporting poor people. Thank you very much. Tack, Vinod. Jag tänkte vända mig till dig, Anders. Du har ju varit på Sida väldigt, väldigt länge. Eller? Okej. När började du? 96? Nej, när började du? Ja, något sånt. Ja, det är ganska länge. Men jag har hunnit sluta också. Ja, det har du gjort. Ja. Det är sant. Men kan inte du berätta lite kring hur har hälsoarbetet sett ut över en lång tid? Och vad är det som har förändrats och hur har biståndet förändrats efter det? Jag ska försöka, och det blir ju väldigt breda penseldrag på 5-6 minuter på ett så stort ämne förstås. Men bara 2 ord om bakgrunden. Den stora omvärldsförändringen som har påverkat biståndet är egentligen 2 saker tycker jag som är de centrala. Och den viktigaste är ju den ekonomiska utvecklingen där många fattiga länder har lyfts från låginkomstländer till lägre medelinkomstländer och upp till högre medelinkomstländer. Och det har helt förändrat världskartan för biståndet. Det andra är ju konsekvenserna av det, och det är den epidemiologiska transitionen från fattigsjukdomar över mot icke-smittsamma sjukdomar, som dock inte har hänt i de länder som fortfarande är fattiga. Fattigdomen har afrikaniserats och en konsekvens för biståndet är att det har fokuserats mer på de fattiga länderna i Afrika, och andelen sviktande stater har ökat och har en helt annan proportion i det bilaterala biståndet idag än vad det hade för 15-20 år sedan. Så det är liksom bakgrunden. Vad gäller innehållet i biståndet och hur biståndet arbetar så vill jag bara lyfta 3 saker. Och den helt dominerande och viktigaste som jag tycker, det är Parisagendan 2005 tror jag den kom.
Och statssekreteraren tog ju upp det där i sitt tal på ett väldigt bra sätt. Det var ett paradigmskifte i biståndet. Jag är skolad i 70-talets, politiskt skolad i 70-talets solidaritetsrörelse mot Vietnamkriget, och den parollen som var viktig där var hjälp Vietnams folk på deras egna villkor. Och det var det Parisagendan på ett väldigt tydligt sätt försökte konkretisera. Nationellt ägarskap. Och det finns mycket utredningar om bistånd som säger att utan ägarskap fungerar inte bistånd. Man kan inte piska fram utveckling. Givarsamordning, gå från projektbistånd till programbistånd. Använda lokala institutioner för genomförande av bistånd. Problemet med den här Parisagendan var att den har varit väldigt svårt att genomföra. Sverige är nog en av de bästa givarländerna att genomföra den, och ändå har vi haft enorma svårigheter i svenskt bistånd. Det låter ju nu som om medvetenheten om betydelsen av den har kommit tillbaks efter att ha försvagats under flera år. Och det är i så fall otroligt glädjande. Ett par ord om varför det är så svårt och varför det också kommer att vara så svårt i framtiden att genomföra de här förändringarna. För det finns många starka krafter som inte gillar Parisagendan och konsekvenserna av Parisagendan. Bara några exempel. Att bilaterala regeringar är väldigt rädda för korruptionsskandaler, och vi har sett det i Sverige att programstöd är känsligt för korruptionsskandaler. Ju mer projektifierat biståndet är, desto större kontroll har man över varje krona. Och tappar man den kontrollen, det klarar regeringar och biståndsmyndigheter inte av. Det finns en stor politisk risk med att stödja stater och statliga institutioner. När lagstiftningen förändras i en icke-demokratisk riktning, om man inför restriktioner mot friheter kring homosexuellas rättigheter, så är det självklart någonting som man reagerar på. Så definitionen av vilka stater som man orkar politiskt eller vill politiskt stödja är knepig. Och en annan grundläggande sak för bistånd är att det måste vara långsiktigt för att kunna bygga institutioner. Och hoppar man ett år ger man stöd, nästa år ger man inte stöd, så får man ingen bra effekt av bistånd. Representanter för olika sjukdomsområden och olika målgrupper driver med all rätt agenda för sina frågor. Men det bidrar också till att sektorifiera biståndet. Kräva att biståndet ska gå till barnhälsovård, eller det ska gå till kvinnosjukvård, eller det ska gå till AIDS eller till tuberkulos. Bidrar till att skapa att sektorifiera och projektifiera biståndet ytterligare. På landnivå är det också så att många korruptionen är, som vi vet, stor i många länder, och lokala människor i maktposition har kunnat det är lättare att dra nytta på lokal nivå av det projektbiståndet än det av programbistånd. Så det finns många krafter som talar starkt, som liksom motarbetar utvecklingen av effektivt programbistånd. De två andra sakerna som jag vill nämna bara helt kort, som har haft en enorm påverkan på svenskt bistånd, det är AIDS-epidemin förstås. Jag tänker inte gå in i detalj på det. Och det andra är den fantastiska kontinuitet politiskt vi har haft i Sverige för rättighetsperspektivet och kvinnor och barns rättigheter. När man pratar med kollegor från runt om i världen så blir de helt perplexa när man berättar att man kommer från ett land där den mest socialkonservativa delen av regeringen, åtminstone hittills, Kristdemokraterna, är för fri abort i Sverige. Folk tappar hakan. Och det gör naturligtvis att biståndet har kunnat haft kontinuitet kring frågor kring sexuell och reproduktiv hälsorättigheter i Sverige som inte i något annat land som jag känner till.
Jag tänkte drista mig att prata lite om framtiden också. Jag tror att det är två saker som jag vill trycka på. Det ena är att än en gång lyfta programbiståndets betydelsen av programbistånd och att stödja byggandet av nationella institutioner. Men jag tror att erfarenheten visar att det är politiskt otroligt svårt att göra det ensam bilateralt. Jag tror att Sverige bör arbeta för en utveckling där pengaflödena i högre utsträckning är gemensamma via multilaterala mekanismer. Men den politiska dialogen förs ner på landnivå och utvecklas och blir mycket starkare. Idag klarar vi inte riktigt det. På global nivå finns ingen bra global mekanism för stödjande av nationella hälsosystem. Den starka aktören är globala fonden, och den globala fonden har utvecklats enormt när det gäller att ta hänsyn till nationella planer under de sista åren. Men det är fortfarande inte tillräckligt för att ge nationellt stöd till hela hälsosektorn, inklusive mödra- och barnhälsovården. Landnivådialogen har Sida, och det kan jag ju säga nu när jag inte jobbar på Sida längre, en hel del svårigheter med. Vi har svårt att få den kompetens på landnivå som krävs för en nationell dialog av den kvaliteten som skulle behövas. Vi tvingas ibland anställa programhandläggare på landnivå utan i princip någon erfarenhet av hälsosektorn. Och det är otroligt komplicerade områden som man hamnar i som programhandläggare för Sida på landnivå. Ett sista ord om vad jag tycker är också en avgörande framtidsfråga. Och det är politik för global utveckling. Hälsobiståndets roll för global hälsa är relativt marginell och kommer att bli mer och mer marginell när länder utvecklas ekonomiskt. Och det finns en stor grupp övre medelinkomstländer som rimligtvis inte ska ha svenskt bistånd. Det där kan man ha olika åsikter om. Jag tycker att det är jätteviktigt att den svenska regeringen ordentligt klargör var man tycker att biståndets gräns ska ligga. Själv tycker jag att biståndets huvudroll måste vara länder där resursbrist är avgörande. Länder som har egna resurser där problemen är primärt politiska, där är det politisk påverkan och stöttande av civilsamhället som är den viktiga svenska insatsen. Nu finns en öppning i att bestämma hur det svenska PGU-arbetet ska se ut. Det finns en kommitté som ska skriva en rapport som ska vara klar i mars 2017 och som ska ge en handlingsplan för svensk politik för global utveckling. Och det ska bli mycket intressant att se vad den kommer fram till. Det jag har sett när jag bara snabbt tittade på nätet, så tycker jag inte att jag ser den ansats som jag tycker man skulle ha. Och jag tror att det är två saker som behövs. Jag tror man måste ha en stark, någon form av institutionell bas för PGU-arbetet utöver vad som finns idag, och jag tror man måste ha en budget. Och det ska inte vara en biståndsbudget. Globala utvecklingsfrågor trycks ner i biståndsdebatten för att det är där pengarna finns. Så jag tror att man är tvungen att hitta ett sätt att skapa resurser även för PGU-arbete som inte är bistånd. Maria, Teresa. Du är ju på Sidas forskningsavdelning nu. Hur fungerar arbetet nu och hur har liksom den här förändringen sett ut som faktiskt har skett under väldigt lång tid? Well, I would like to start by saying that in order to know how does it function now, we should know how it has functioned in the past. And I think that Sweden should take the pride in having for 42 years ago
started to support research in, by, and for low-income countries. And as our colleague from Somalia said, I mean, this was a research that should be, I mean, not this kind of research that you take samples and analyze somewhere else, but it should be a research that takes in consideration the national needs and the national capacities. We have been guided, we were before SAREC, we are not any longer SAREC. SAREC was before Sida, and then in 1995 it moved to Sida. And we were considered SAREC until 2008, when we became a unit for research cooperation. We are being guided by strategies. Our latest strategy, as Ulrika said, is a strategy for research cooperation and research in development cooperation that goes from 2015 to 2021. And this strategy, the aim of this strategy is to strengthen research of high quality and relevance for poverty reduction and sustainable development. And in order to achieve these objectives, this strategy focuses in 3 specific areas. The first one is research capacity building in low-income countries and regions. And mainly here goes the support to bilateral research countries. And we have, at the moment, we support bilateral research cooperation with Mozambique, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Bolivia, Rwanda, and we are preparing support to research with Cambodia. The second issue is global, regional and national research that is relevant for low-income countries and regions. And in this, we provide mainly core support to global activities. I will say what we are supporting. And the third point that has come in this, and is new in this strategy, although not a new activity for us, is support to innovation. I think that it is very important to point out that one of our main focus is, of course, low-income countries, but capacity strengthening. And even if we have 2 programs that provide the same results, or could provide the same results, we would always go for the one that has a capacity strengthening component. Sida, I will tell something here, because, of course, research is something that can be seen as, it can be a luxury for many people, think like that. It can be, many people think that low-income countries, why should they have research? But I think research should be considered like the seed potatoes. You know what are the seed potatoes? A mother can have some 20 seed potatoes or 20 potatoes and have 5 children, and she has to feed these 5 children. But she cannot give the 20 potatoes to these children, because you need to keep some potatoes and seed potatoes for next year. And I think seed potatoes are research. We have to think that we are now in an era, in a globalization era, and in an era of aid that we want to have results after 3 or 4 years, and we need to count everything. Research is a long endeavor, and research doesn't give results in 3 years. Research gives results in 5, 15, 20 years. I will give you an example. We have been supporting for more than 35 years the research for cholera vaccine. This started by support a group of Lars, I forgot the name now, in Gothenburg University 35, 40 years ago. We have been supporting this through direct support, also through support to research with Bangladesh, and then through support to research with the International Vaccine Institute. And now we are supporting this through a different mechanism. Now the vaccine is developed, the vaccine is available, and is now modified. And there is another program that Sida support that is providing loans and guarantee for the upscaling of vaccine production. And this has taken more or less 40 years. And when we should also consider that research, when we look at, we are talking here about health research. Research is, health research is more or less 35% of Sida's research budget. When we look at the 3 different areas of support, innovation, research capacity strengthening, and support of research that is important, I think 60% of our budget goes to research capacity strengthening activities, 30% goes to support to research of relevance, and 10% goes to support of innovation activities. When we look at how this research funding, it goes between bilateral, regional, and global,
the whole research budget, 40% goes to bilateral support, 12% goes to regional, and 48% goes to global. And health research is, I said already, 35% of our budget. What we are supporting now, apart from the research that is supported in bilateral programs, we cannot direct this agenda. Our bilateral research support goes to the agenda that the country and university has. So they decide that agenda, and this is part of course, the Paris agenda of ownership. So what we support now in terms of research of importance for low-income countries. We are aware of the fact that we cannot talk about communicable versus non-communicable disease. We consider the double burden. We also consider the fact that in our research analysis, portfolio analysis, it became very clear that the communicable disease is an unfinished agenda. So we are supporting now the 3 largest programs for WHO. The first one is the Alliance for Health Policy and Systems Research. Through this research, we are supporting all the policies that have to go and have importance for universal health coverage, for example, and implementation research. We support and have been supporting for 40 years the Human Reproductive Program that is the largest and the unique research program that the United Nations system has. And it is based at WHO, but it's a UNDP, WHO, World Bank, and UFMPA. We have been also supporting for 40 years the tropical disease research that is hosted at WHO, but it's a WHO, UNICEF, World Bank, and UNDP program. We also support, we have been supporting for 12 years now the EDCTP, the European and Developing Countries Clinical Trials Partnership. Now it has started the second phase. Just to remind you that when we talk about HIV and treatments for HIV and malaria, the pediatric formulation for malaria treatment comes from clinical trials done at EDCTP sites. When we talk about mother-to-child transmission and the medicines and treatments, those treatments have been tried and tested at EDCTP sites. We also support INDEP, that is an international network for demographic surveillance. We also support the African Population and Health Research Council, a specific program that is called Consortium for Advanced Research Training in Africa. That is a new model for supporting PhD, and we are support the International Vaccine Institute, the one that is now, among those vaccines have the cholera vaccines, and we also support the International Center for Diarrheal Disease Research in Bangladesh. We are now in the planning of a support to antimicrobial resistance, trying to get a program that supports antimicrobial resistance research of importance for low-income countries. I think this is our whole portfolio at the moment. I think I would like to mention the fact that when it comes to the proportion of funds that go to research from Sida, we have been decreasing. We see a very alarming trend, and I am here putting the facts. 2001, the proportion of the budget of Sida that went into research was 7.73%. It has been going down steadily, and at the moment it's 5%. I think we are going to have an increase for next year, but I am just putting here the facts because we have this decreasing budget when we are having a strategy that is much more ambitious. The other thing that I want to point here is that when we look at the whole other health support, and we consider the whole portfolio of Sweden in terms of health support, the research comes to 4.2 to 4.4%. However, Sweden is one of the signatories of the Bamako Ministerial Declaration in 2008 that promised that at least 5% of all health support is to go to research. These are the facts, and that's it. Yeah. Thank you. Som vanligt är tid lite en utmaning, men vi öppnar upp, tänker jag, för diskussion och frågor, framförallt om det är någon som har några frågor till våra talare. Där har vi en.
Ska vi springa med mick kanske? Vi kan ta några stycken på en gång om det är flera. Så. Jag ska fatta mig kort. Tack så mycket för en väldigt intressant session. Jag undrar bara när det gäller hälsofrågor. Jag heter Katarina Lindahl och jag har jobbat väldigt mycket med sexuell och reproduktiv hälsa inom ramen för biståndet innan jag gick i pension. Jag undrar vad den har tagit vägen, för jag tycker aldrig att man hör talas om det längre. Och jag tror att ska man stödja ungdomar i världen, då måste man inom ramen för hälsobiståndet eller utbildningen ta upp frågor om sexuell och reproduktiv hälsa. Jag har inte hört någon av er ens nämna det idag och det gör mig bekymrad. Ska vi ta några? Ja, vi tar Mikaela där också. Hej, tack. Jag tycker den frågan som du lyfte, Anders, angående alltså hur vi finansierar hälsosystemstärkande arbete på bästa sätt. Nu har Globala fonden tagit fram en ny strategi som börjar nästa år och där har man ju fokuserat in mycket mera på just hälsosystemen och även liksom, vad man ska säga, katalytiska insatser kring mänskliga rättigheter, jämställdhet, SRH och så vidare. Men är lösningen då att liksom starta upp ett nytt finansieringsinitiativ specifikt för hälsostärkande, eller handlar det snarare om att använda de systemen som vi redan har på ett bättre sätt? För det finns ju också liksom en risk med den här prolifereringen av nya initiativ och nya saker som kanske inte heller är alltid särskilt hjälpsamt. Så en fråga bara kring hur man ska tänka där. Har någon fler? Tobias? Ja, Tobias, tack så jättemycket. Jag tycker det här är oerhört viktigt. Och det är så mycket bra som händer, men ändå när man läser om bistånd så är det så ofta att det är skandaler och korruption och det som liksom hamnar högst upp hela tiden. Hur ska Sida och vi och alla bli bättre på att lyfta upp det som är bra? Jag tycker bara det du räknade upp, det är fantastiskt mycket bra som inte kommer fram. Och jag tycker det här är så viktigt, framförallt nu när vi har fått en blivande president i USA som på något sätt ifrågasätter all vetenskap är. Så jag tycker vi kan ta med oss allihopa, jag vet inte vad ni tänker där. Ska vi ta en sista där nere så ska ni få. Gunilla Kjellenius, jag skulle vilja fråga om du kunde upprepa de där siffrorna, hur mycket stödet till forskning har minskat från 2001 till nu och vad du tror att det beror på. Tack. Ska vi börja med dig? Kanske jag ska börja med den sista så jag glömmer inte. 2000 det var 7,73% av Sidas budget som gick till forskning. Nu för tiden är 5%. Vad beror vi vet inte. Jag tror inte att det har tagits någon speciell beslut för att det ska vara så. Men nu när vi tittar på trenden, jag tror att någon måste göras. Vi förstår inte varför det är så, men jag tror att ingen har speciellt sagt att det ska bli mindre pengar till forskning. Men jag tror att nu när vi ser den trend, vi måste agera. När det gäller din fråga angående sexuell och reproduktiv hälsa, som är en jätteviktig del av vårt bistånd, kanske jag ska fråga Pia som är här. Vi har precis gjort en analys som vi skulle rapportera till UD hur mycket av vår stöd går till sexuell och reproduktiv hälsa. Pia, kan du säga någonting om det? Ja, bara att ett oerhört stort fokus inom svenskt bistånd är kring SRHR. Så mycket som 63% senaste året av Sidas bistånd allokeras till SRHR. Det är ett väldigt tryck från civilsamhälle och andra politiker kring SRHR-frågorna. Och nästan de flesta förfrågningar jag får från UD, beställningar som verksföreträdare för hälsa, gäller just SRHR. Så det är absolut inte glömt. Det är högsta prio på det. Jag kan inte svara, det här är panel, så jag kan inte stå för vad de säger, tyvärr. Men i forskningsfrågor, det ligger de hela tiden. HRP-program på WHO är en av största program för sexuell och reproduktiv hälsa och rights. Och Sida och Sverige har stött den program för 42 år sedan. Vi var den första faktiskt som gav stöd till den program. Jag tyckte svaret på vad Sida gör på SRHR gavs jag Pia, och man kan gå in i detalj på det om man vill. Jag nämnde inte malaria heller. Jag nämnde inte tuberkulos heller. Min grundläggande poäng där är att i grunden måste resurserna, hur de ska fördelas på landnivå,
måste ägas av det landet. Det måste vara grundförutsättningen. Sen har vi en politisk roll att påverka det i den mån vi tycker att den inriktningen som länder har inte är rimlig i förhållande till att vi också är med och finansierar. Men grunddiskussionen kring prioriteringar måste ske på landnivå. Vad gäller den är jättekomplicerad. Det finns idag ingen bra global mekanism för stödjande av nationella hälsosystem, utan de är sjukdomsdefinierade. Det har varit borta i sista tiden, så att den allra senaste utvecklingen kan inte jag. Som jag ser det finns det två möjligheter att hantera det. Det ena är att globala fonden transformeras till en fond för att stödja nationella hälsosystem fullt ut. Det har varit en sån diskussion inom den globala fonden, och det har funnits sådana som har velat det. Sveriges regering har aldrig trott att det har varit riktigt möjligt och inte drivit det politiskt riktigt kraftfullt att globala fonden skulle göras om till en bred hälsofond. Och det finns argument mot. Huvudargumentet är att de som vill finansiera aids då skulle dra sig ur så att fonden skulle avlövas. Men det finns andra argument. Men det är den ena möjligheten som jag ser. Den andra möjligheten är att man kompletterar de globala initiativen med ett som kan ge stöd till de områden som idag inte får den typen av stöd, där det inte finns bra globala mekanismer, och att man arbetar för ett samarbete mellan de globala mekanismerna så att man på landnivå kan agera ungefär som en kraft. Det har Sverige inte velat göra. Sverige har inte drivit det. Och precis av det skälet som du säger, man har sagt att vi behöver inte en ny global mekanism. Hur det är idag kan jag inte riktigt svara på, men det har varit den svenska linjen att inte arbeta för framtagandet av nya globala mekanismer. Tvärtom har Sverige tidigare dragit sig ur de diskussioner som har varit kring nya globala mekanismer. Av precis det skälet också att det finns redan för många. Men det finns ett stort gap där, tycker jag, som gör att den här transformationen från bilateral finansiering till gemensam global, som jag tror är nödvändig. Jag tycker det är fullständigt orimligt när flera nya givarländer kommer in, att varje land har ett eget lilla kontor i alla länder och sitter och förhandlar bilateralt med hälsoministerierna för att ge stöd till nationella hälsosystem. Det är en helt orimlig. Vårt bilaterala närvaro är en rest av 60-talsbiståndet. Och de gör säkert, vi har jättebra nytta med det, men jag tror inte att det är vägen att gå för nya biståndsländer. Om Polen ska ge bilateralt bistånd, tycker vi att Polen ska öppna biståndskontor i 23 länder. Tjeckien? Nej. Så att det är den utveckling jag tycker är rimlig. Men den måste kombineras med en skarpare politisk dialog på landnivå. Vinod, du får ge en sista kommentar. I can answer Tobias, and I will give a politically incorrect answer. I think corruption is a universal problem. It's going to stay for many years to come. And corruption is going to be the central of development aid also. It cannot be avoided. So whether you complain about it, whether the political situation, would use it, some people would use it, some will be not using it. So I think corruption is going to be a problem. So I think you accept it. The most important thing is that, do you want to help one person? Or do you want to help 100%? Or do you want to help 1,000%? Or you want to help 1 million people? This is the most important issue. I think what I see is that development aid normally stop at 100%. They do not go to think big, that we are going to help millions of people, And that's where I think what I said, my little story, is that one should think about the interventions like the mobile telephone, which helps millions or billions. It should be public health interventions which should help many, many more people. And to do that, I think you don't have to actually go in the country to do it. You can do it from outside also. And as I said, that you can have the vaccines, you can have
how to deliver vaccines easily, for example. You can have medicines, you can have health systems, you can actually develop quite a lot of things without actually being in the countries also. So choose yourself, you know, how much of you would like to do good, and how much you would like to do good for millions. And that is where I would say public health interventions and research is very important. Tack så mycket. I just wanted to complete something about what you said, why we don't know. I think it's very important that when we talk about results, we give concrete results. I think researchers forget sometimes that. But I also think that all of us that give support and are involved in aid should always remember those results and talk about those results.